Jag heter Hedda Stiernstedt och vi befinner oss mitt i inspelningen av Min pappa Marianne. Jag tänkte prata lite med Claes Viljegård. Claes, vi är mitt i inspelningen nu. Sportfråga. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Det var lite läskigt där i början, men vi har tagit oss över första hindret då, så att säga. Vi har lärt känna varandra nu och det känns väldigt bra. Aj! Aj! Det var du som började. Hur skulle du beskriva din karaktär med tre ord? Nej, men han är smart, han är rolig. Men jag tyckte han är... Jag fick till det där med han är smart. Vet du om mamma och pappa känner någon som heter Marianne? Ja, du tänker på pappas älskarinna Marianne. Visste du inte det? Det är inget allvarligt, det är bara sexuellt. Vilken roll har David i familjen Jakobsson? Då skulle jag säga att David är sanningssägaren i familjen. Och uttrycker sig på olika sätt. Tack, den där är alltså riktad till mig. Snygg t-shirt. Tack. Vad har vi då för roller här på set? Vi har väl våra roller. Du spelar David och jag spelar Anna. Nej, men Hedda, du är väl har väl koll? Jag bestämmer själv. Du är inte min mamma. Nej, jag är din pappa. Kan vi inte bara snälla försöka ha? Min pappa Marianne. Vem har haft mest humörsvingningar? Nej, Rolf. Den som har mest humörsvingningar. Då, jag tänker jag viskar det då. Käften. Välkommen till Elon, du pratar med David. Det var allt för mig för den här gången. För allt. Tack för allt.